vad är mamma då? Ja, vad är mamma? Mamma vink. Ja, vad är detta? Ligger du här, Geisha? Ja, har du tröttnat på dem nu? Vad är detta? Är det vilda valpar? Ja. Ska Tria gå och vara mamma då? Kom då Tria, ska vi se. Här är valparna. Jag ska titta, vad är det? Duktig Tria. Slickar du på valpen? Ja. Hon rengör valpen lite, ja. Oj, vad ni kissade ju blött på tidningen redan. Var det stand-in-mamman som kom nu? Tria, får jag se på det? Vad gör du? Slickar du valparna? Aha. Vad gör ni för något?